need the killer look today. Yes. We can get you any look, any day. Mm-hmm. Idag ska jag gå på vår traditionella frulunch. Och jag känner mig faktiskt mycket förberedd för detta. Alltså jag kan hantera vilken situation som helst. Jag är inte spänd eller på något vis nervös, utan jag ser fram emot detta. Bring the show on. I love it. Jag känner att jag har väldigt stark självkontroll och jag kan hantera olika situationer, vad det än må vara, negativa, positiva, allting. Jag är lite perfektionist. Jag har inte målat mina tånaglar. Så nu står jag här och ska ha de här jättefina öppna Valentino-skorna. Och jag kan ju inte ha inget nagellack. Så jag får måla dem själv helt enkelt. Här förstår ni. Finns det mycket nagellack att välja mellan? Ska vi se här vad det finns för Mediterranean färg som är bra. Jag vet nästan med all säkerhet att Maria kommer. Nej, vi kör väl den röda va? Jag förfasar mig för om det kommer vara Anna Anka. Det hoppas jag av hela mitt hjärta att det inte blir. Ni ser att jag har en stadig hand. Det här går ju bra. Alltså det är ingenting utanför. Jag kanske borde skaffa mig ett nytt yrke och bli, vad heter det? Hand- eller fotmålare. Jag känner mig färdig att bli granskad av kritiserande ögon. Alltså jag har ju haft mina duster med Britt Ekland och jag har haft mina duster med Agnes Nicole Winter, men Åsa Westerlund vill jag inte se där. Jag vill definitivt att hon ska stay out of the show. Det blir bara tråkigt om hon är med. Acceptable. Jag kan bara tala för mig själv och jag kommer in i varje situation med ett positivt sinne. Jag ska bara ta med mig en kopp te för jag behöver det här koffeinet, känner jag. Vissa fruars dynamik är negativ. Jag tror att det handlar om svartsjuka, om avundsjuka. Det regnar ju ute och då blir håret förstört. Jag ska kolla. Det bästa som kan hända idag, det är att vi alla blir vänner. Att vi alla har jätteroligt, att vi äter och dricker och skålar och hurrar för vår vänskap. Jag tror att jag har regnkappa på mig. Det värsta som kan hända, det är att någon blir skadad fysiskt. Att någon får en blåtyra eller att man måste bäras ut på bår. Och då skrattar man inte.